då, lilla jollen. Nu ska vi gå in i bastun som är helt nyrenoverad här. Så där har jag satt igång en liten brasa. Hoppningsvis blir det lite varmt här snart. Nu är det strax lite bastu här inne i deras nyrenoverade bastu här på Verkarna. Och till det så serveras en Smirnoff Ice Double Black och en Seth & Riley's Hard Lemon. Supergod. Så det ska vi ta och hoppa in här i värmen alldeles strax. God morgon. Jag vaknar upp till en jättefin dag utan ett moln på himlen. Jag ska bara gå på toaletten och sedan ska jag diska. Jag har med mig lite disk sedan igår. Det som är så bra med det här stället är att det finns en diskplats. Och det finns jättefina toaletter här uppe också. Det är fullt med båtar här så vi får försöka hitta någon annan plats. För det finns ingen ledig plats alls.
skaldjursbåten var precis förbi. Så det blev en påse med räkor och en burk aioli. Kokta nordhavsräkor, fiskade med trål i nordvästatlanten. Ja, de får tina. Det finns bara en senap som gäller och det är grovkornig skånsk senap. Gärna lite hot chili ketchup. Skorpion chili korvar. Och Littels grillkorv. Klockan är 7:30. Det är lördag kväll. Och äntligen blev det lite finare väder och molnen skingrade sig. Ja, men kolla, så himla vackert. Nu ska vi vandra in från klippan där var båten till själva kroken som finns här inne på Finnhamn. Men hur mysigt är inte det här då? Det här kommer jag halka och bryta benet. Nej, det gick. Ja, vad var det sen? Åt vilket håll då? Ja, där. Eller fortsatt här. Vi provar här. Jäklar vilken fin klippa. Herregud, här är det trångt. Båtarna ligger på varandra här. Nu är vi på väg in till Finnhamns krog och ska käka lite grann och se om restaurangen är någonting att ha. Hört väldigt gott om den här restaurangen, så det ska bli spännande. Vi har tappat bort oss. Vi har ingen aning om vart vi är på väg. Vad är klockan? Klockan är ganska mycket nu, va? 10, hon måste vara mer. Nej, på väg hem nu från Finnhamnkrogen. Maten var skitbra. Nu ska vi försöka ta oss igenom skogen här till båten. Utan att bryta några ben. Det ska bli spännande att se. Men alltså, men nu springer du iväg igen. Men hur ska jag kunna se någonting nu då? Men jag kan inte springa.
Jag har ju för korta ben, säger jag. Det är inte det. Jo. Du går ju på slappar. Nej. Det är som på gymmet. Nej, nej. Du kör ju inte. Ja, men. Det är en jävla maraton här. Vad fan. Det gör det fan inte. Jag blir ju svettig till och med nu. Alltså det är kolsvart i kameran. Jag tror inte man ser ett skit. Jag tror inte det. Det här är den enkla vägen. Hur fan ska vi komma på båten? Det tycker jag. Nu kan du få sova. Jag sover här i skogen, ja.